Tjena! Oj, var det nya där? Det var typ mening. Välkomna till en ny äventyrsdagsserie. Mm, jo då, nu startar jag igång en till serie för att, även om jag inte har avslutat de andra. För att... jag vill. Jag har hittat ett coolt pack för länge sedan visserligen som jag alltid vill spela och nu tänker jag faktiskt göra det. Oavsett att jag har 17 andra projekt på gång så vill jag göra detta. Och det här är Mad Pack 2. Ett coolt pack som går ut på att överleva i stort sett i en värld som är hostile. Den är aggressiv från början till slut och den blir svårare och svårare. Ju längre tiden går, ju svårare blir monsterna. Vilket gör att det hela tiden blir svårare och svårare, svårare. Till slut så dör man. Egentligen så ska man ju spela det här på hardcore. Det vill säga att dör man så att man ska vara ännu mer försiktig. Och så blir det någon form av tävling hur långt man kan komma. Men så cool är inte jag. Utan jag kommer att köra helt vanlig Minecraft. Survival, typ. För att man kommer dö så jäkla många gånger och jag orkar inte börja om. Så att vi kan ha någon form av grej om man... Oh. I am your guide, Lawmaster Goodness. Mad Pack 2 is a combination of survival and tech, with increasing levels of difficulty. Attempt to complete quests in the quest for glory, and survive for as long as possible. Do not be discouraged by your first deaths, for they shall be salty, and many. Fear not, all that you need to master Mad Pack 2 is within your grasp. Click start to begin your quest. Right-clicking will go back a page. Okay. Jo då, så att vi kör väl igång. Det är en questbok, men den här är inte riktigt lika mycket quest som det brukar vara i de andra quest-spelen. Men det är ett par stycken grejer här som ska göras då. Och det är coolt, för att jag som tycker är roligt när det finns någonting att göra i de här spelen. Så det inte bara är bygga, utan det är lite äventyr också. Det tycker jag är coolt. Och här uppe till högra hörnet här. Upptaking inventory, här uppe så ser ni att det står difficult level. Den ökar på hela tiden och det är det som gör att monsterna blir bättre och starkare och får mer HP. Nere till vänster här nere, där står options nu, men det står day, där har vi en klocka. Den talar om ja, vad tiden är. Det finns någonting som heter vein miner i den här packet. Gjorde det inte alls. Har de tagit bort den? Eller jag som inte vet hur den funkar. Eller måste jag yxa för. Det gör att man kan hålla en skift och hugga. Och då försvinner hela trädet. Men då finns det stor risk att det kommer fram ett monster. Som då jättegärna vill äta upp en. Och det är det som gör det här packet så kul. För att det finns så mycket farligt skit här som bara väntar med att få göra slut på en. Och det finns rätt mycket mods. Rätt många balla grejer. Det som vi kommer att kika på mycket är en mod som jag egentligen inte tycker om. Men eftersom den finns med så måste vi utnyttja det såklart. Och det är... vad heter den då? Har de tagit bort den? Extra utilities... What? Nether, det kanske inte finns kvar. Det fanns nämligen förut en... Nej, Project E tror jag. Ja, det är den här transmitteringen. Här kan man nämligen göra saker av vad som helst. Det är lite som den här... vad fan heter den modden? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men ja, man kan göra... Man behöver inte hitta allting utan man bara kan skapa sakerna från tomma in luften. Typ. Men den underlättar också en hel del. Och i det här spelet, så i den här modpacken så kan man faktiskt behöva det. För att man blir ju mördad hela tiden. Så att vi får väl se lite vad vi ska hitta på. Vi måste ju hitta... What? Vad är det här nu? Försvinn. Så.
En? Oak sapling? Hur kan det? Oh, det är ett monster. Capel Arizor. Jesus. Nu ska vi se. Vad blir det nu? Ingen ordning. Där ska vi se. Vad har vi här? Det är bara skog. Bara skog. Bara skog. Ja, det var inte mycket att göra för. Vad ska vi ta vägen då? Vi måste ju på något sätt hitta ett bra ställe att slå läge. Det bästa är ju att hitta något, typ en by faktiskt. Men de finns inte så många av. Så att vi får väl ta och springa runt här lite och kika. Däremot så ska vi inte göra så där. Utan vi ska... Ja, men vänta. Kan man... Är det någon som kan det? Kan man flytta på den här Waila? Så ja, nu är den här skåva. Annars så börjar man ju titta på fel saker. Nu tappar jag bort mig helt här. Så, vi gör en liten workbench. Och sen så tar vi och skapar oss... sluta. What? Pinnar. Och då ska vi ha en sån. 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 Så. Perfekt. Nice. Mat har jag för mig ska finnas jättemycket av bara man hittar gräs. Här till exempel. Den där farliga är att när man tar bort gräset där så kan det nämligen spåna såna här monster. Så man får vara lite försiktig, men nu verkar det vara ganska lugnt. Jag hittar fortfarande ingen mat. Där har vi någonting. Minichio! Seeds. Det är lugnt. Första dinosaurien. Åh! Slott! De är dock livsfarliga, så vi väntar lite med att gå dit. Vi ska se... Oh, här är päronträ. Coolt. Nu ska vi se om det där funkar. Ja, så nu det. Då försvann allting på en gång när man håller in skift. Nackdelen är då att du tar mer durability på vapnet. Och det ökar chansen, eller risken, att det kommer en monster. Så att man får vara lite försiktig med mål på sig. Men det går så otroligt mycket fortare att hugga ner träd och mina dessutom och sådana saker. Så det är värt risken, helt klart. Okej. Okay. Tänkte att vi skulle kunna komma ut ur skogen så vi ser vad vi har för någonting att... Ah, där har vi plains, det är bra. För då kommer vi kunna ha lite... Där är någon liten byggnad också. Häftigt. Jag tror vi ska ta just dit. För då kan vi nämligen bygga hus och få lite uppsikt. För att det kommer... På nätterna kommer hur mycket monster som helst. Det är totalt livsfarligt. Så att... helst ska man väl egentligen bygga under mark. Men det tycker jag är lite tråkigt. Vi ska inte vara för fega även om... För vi kör ju inte hardcore. Hade man kört hardcore då måste man nästan alltid gräva ner sig. För att annars så dör man hela tiden. Och får börja om. Men i och med att det här är chicken-varianten. Så kan vi faktiskt ta och hålla oss ovan mark för att det ska bli lite spänning. En annan sak som jag vet om är att dag 8 så kommer ett spöke. Som kan gå genom väggar. Så den kan man inte skydda sig mot. Så innan dag 8 måste man ha lyckats bygga tillräckligt bra rustningar och bra vapen för att klara av den här rackan. Så det är ett av de första målen som vi då måste klara av. Och nu börjar vi bli hungriga. Vilket suger. Att jag för mig att man fungerar lite sämre. Vad har vi här? Walnut. Kan man äta dem? Man kan inte ens hugga ner dem. Okej. Raspberry. Kan vi... Oh, det är vi kan äta dem här ju. Det gav ingenting. Men det här har vi lite till.
Jag tar lite lik. Så. Tackar. Då ska vi se. Vi ska försöka gå till planes. Oh, look at this. Kolla här. Pumpor. De kan vi säkert behöva. Planes har vi hittat. Okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Jag hörde ett monster. Det där lät inte bra. Och nu börjar det bli mörkt. Oh! Ser ni där? En Jengu. Det där, de är inte att leka med. Det här är alldeles för tidigt för att möta en sån. Shit, hur ska jag klara det här? Nu börjar det bli mörkt också. Det kan nog hända att vi får gräva oss in i det här huset. Eller berget här för att överhuvudtaget överleva. Oh, shit, vad är det som låter? Det kan inte vara grisen som låter sådär, va? Hallå, Piggy. Jag tror att ni måste ge mig mat här. Ja, jag tror att jag ligger så risigt till att vi får ta och gräva in oss i... Hallå? Där har jag en pigg till. Ah, han anföll! Jesus. Men grisarna är farliga. Ja, jag kommer inte komma över vattnet. Aj, aj, aj. Ah, okej, okay. Då gör vi så. Exakt. Vi tar och bygger en liten ingång här. Så att vi kan klara den första natten. Var har vi den där? Så. Då ska vi se. Vi bygger ett litet hidey hole bara för att överhuvudtaget... Oh, quick return to the light. Oh, tack, jag vet. Holy! Som sagt... Det här spelet är helt vansinnigt farligt. Oh my god. Vad var det där? Vad är det där? Gru. Jesus. Hjärtattack för mindre. Oh my god, han lät inte snäll alls. Så, vi tar uppgraderar våra grejer här. Ska uppgradera svärd också kanske. Vart var den där vägen? Så. Tyst med dig, jag blir livrädd. Jag har ingen mat. Vi måste göra en ugn. Det kan vi inte, vi har bara 7. Då får vi skicka fram lite del. Så att vi kan koka lite fläsk. Eller steka lite fläsk eller vad man nu gör. Tur att vi hittar de här grisarna. Ja, jag använde upp alkohol. Bra för att göra facklor. Snyggt. Snyggt, Seba. Seba, snyggt. Nej, jag vågar inte gå ut. Jag kommer ju bli totalt mördad. Vi hugger väl ut lite till här medan vi väntar på att maten kokar sig. Det är skönt att man har den här lilla klockan där nere så man ser att nu är det fortfarande natt så det är ingen idé att gå ut. För då kommer den där Gru eller vad han heter och äta upp mig. Vet inte om det är samma Gru som min dumma mig. Som stavade inte riktigt lika. Kan vi bygga en dörr kanske? Ja, vi kan bygga en... Hur... Nej, kunde vi inte. Då bygger vi en dörr där. Kan ju vara bra. Så att vi kan gå in och ut här. Okej, han är inne i berget. Där är han. Okej, nu... Shit, jag har ingen säng. Jag vet inte var jag kommer spånas någonstans. Jag är inte så förtjust nämligen att ha en monster i berget här. Där ja! Så där ska det gå till. Ha!
Då fick jag Ender Pearls. Och vi fick en obsidian. Cool. Och vi har Artichoke. Det är kronärtskocka. Någonting åt det hållet. Ah, Pighead. Mm, häftigt. Vart lite lugnare. Slapp vi det hemska läskiga ljudet. Ja, ah, just det. En annan grej i det dumma spelet är att man får inte tillbaka sina hjärtan. De har stängt av regeneration. Det enda sättet att få tillbaka dem är med just sådana grejer som tar tillbaka regeneration. Vilket jag inte har då. Så att, det kan bli spännande. Och se hur vi ska överleva det. Klockan är mitt i natten, så det kommer ta en stund innan det är klart. Så då kan vi ta och gräva ut lite till. Kan vi göra en spade, tror jag. Det kan vi. Vi har ju en hel del grus att ta bort här. Så att... Fort upp med lampan här nu. Precis, it's pitch black. You're likely to get eaten. Och det vill vi verkligen inte. För det skulle ju vara supertråkigt. En annan sak som vi ska göra är seeds. Därför att... De heter inte seeds, de heter... Magical Crops heter de. Magical. Funkar inte det där längre med NEI? Har de slutat? Det är jättemärkligt. Varför har de tagit bort den här funktionen? De är skitsmart. De här grejerna är ju skitbra. Essence of Diamond och grejer. För då kan vi bygga de här coola rustningarna. För det har vi uppdrag på att göra. Men var är själva siden då? Är det de här? Där är de ju. Ja, de har gjort om texturen. Därför känner jag igen dem. Så sådana måste vi hitta. För de är ju jättebra. Då kan vi odla nästan allting. Slippa springa runt och dö hela tiden. Vilket vi i och för sig kommer göra massor av. Så att egentligen, om modskaparna hade varit lite smartare, då har de tagit bort den modden. För då måste man tvingas att ge sig ner i grottorna. Och hämta saker. Så att man måste hamna med de här hemska monstren. Men jag vet inte, kanske tyckte att det var för svårt att ha det så. Okej. Hur ska vi djura nu? Om vi gör en mine, vad heter det? Vein mine här nu. Så kommer det bli ett stort område som... Så där blir det då. Och det blir i vanliga fall jättefarligt att göra så. Men jag tänkte att jag är inte så långt ifrån spån. Jag kommer hitta tillbaka hit. Fast jag är osäker förstås om grejerna man har. Om de hamnar i ens inventory eller inte. Eller om de bara blaff åker ut på golvet här. Det vet jag faktiskt inte. Så det där var en liten chansning. Okej. Okay. Vi chansar en gång till. Wow. Min pick försvann helt när jag gjorde så. Okej. Okay. Det kostade durability att göra så. Okej. Okay, bra. Jag fattar. Så försvann ljudet också. Ska vi se om det kommer en monster just där då. Nope. Men vi kan behöva lite facklor här. Det är oerhört otäckt. Så. Schysst funktioner faktiskt. Att den bara tar den. Hugger man på kol så hugger den bort allt kol. Som här. Det är helt coolt. That's nice feature. Holy crap! Vad var det? Ja, som sagt, det är totalt livsfarligt det här spelet.
Så, vi tar med oss de här grejerna. För att vi var inte riktigt här vi skulle bo. Så att vi tar nu när det är ljust. Så tar vi. Och gör oss av. Till Plains. Frågan är bara hur vi ska ta av oss över det här vattnet. För att i vattnet så finns de där rackarna. Och han fick syn på mig. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Han kommer garanterat döda mig. Men om, eftersom han är där. Så borde det inte finnas en till. För jag får mig. Att det inte funkar så. Så därför kan du smita. Perfekt. Åh! Sweet. Perfekt. The mundo. Där ska vi bo. Och. Vi ska ta med oss lite kor. Ouch! Nej! Ah, nu dör vi. För att jag är så skadad att jag kan inte gå så fort. Så han kommer inte döda mig. Där dog jag. Okej. Okay. Så kan det gå. Tack för att ni tittade på första avsnittet. Ja, vi får se hur ofta vi kan köra den här serien. Men hoppas att det blir rätt ofta. Men vi får väl se. Ha det bra tills dess. Tjena hej!